en göl mitt insprängd här i urskogen. Näckrosblad, lite dimma. Det är helt lugnt över vattnet. Ja, nu har vi kommit fram till vår första göl. Min första destination idag. Det är helt underbart väder. Diset, dimman ligger lite lätt över gölen. Det blåser lite, vilket skapar lite struktur på ytan som jag gillar. När jag kommer in och ser ett sånt här ställe. Ja, det är helt magiskt. Det är lite som... Jag kommer ihåg när jag var liten. Mina föräldrar tog mig till Liseberg. Och jag kommer ihåg att det var en helt magisk plats för mig då. Det var lite som trolldom, magi. Och precis likadant kan jag känna nu här i vuxen ålder när jag hittar så här naturpärlor. Det här är verkligen livet. När jag har gått runt lite i landskapet här så har jag väl hittat ett flertal bilder och ett flertal scener som jag vill koncentrera mig på. Bland annat så har jag riktat in mig mot det här bara trädet här bakom mig. Det är lite vattendroppar i också. Det är väldigt sköna naturfärger som går i brunt och lite mörkt, så det blir en bra kontrast i den här bilden. Nu när alla löven faller bort från björkar och ekar. Ja, det är då jag brukar komma in i de här mer urskogarna. Alltså försöka hitta en liten bit av urskog. Eller i alla fall en skog som inte är brukad av människan på något sätt. Det är ju Tiveden nationalpark. Nu börjar det regna rätt mycket här också. Jag har tagit mig upp en liten bit nu här upp på en höjd här inne i nationalparken. Och utsikten här uppifrån är ju faktiskt jättefin. Idag tyvärr så är det ju disigt, eller tyvärr ska jag inte säga, det är ju bra att det är disigt. Men det lämpar sig inte för att göra de här riktigt storslagna överträden landskapsbilderna. Så när du kommer upp på höjden... Och så har vi sjön bakom och träden i olika lager, vad det jag försökt säga. Det funkar inte idag helt enkelt. Och man kan se här att dimstråk kommer förbi hela tiden in i bild här. Man får liksom inget skärpedjup i bilderna på samma sätt som en klar dag. Så här uppe skulle jag kunna tänka mig att det är jättefin en soluppgång eller solnedgång. Jag har faktiskt inte varit här uppe och fotograferat då, men ja, det får jag ju faktiskt börja göra. Vintertid kan det ju vara riktigt fint här uppe också. Ibland får man ju lämna det motivet som man hade tänkt att man skulle fotografera. Jag hade faktiskt tänkt att den här utsikten skulle förevigas, men om det inte passar, ja, då får man komma tillbaka en annan dag.
Ibland är det bra att åka ut också och reka innan, för då vet du hur det ser ut till nästa gång du kommer. Du vet vart du ska ställa upp kameran och du vet ungefär hur du ska fotografera ditt motiv. Ja, nu har jag stått ett bra tag vid den här björken som har lite gula löv kvar på sig. Ni vet ju att jag gillar att fotografera björkar. Men i det här landskapet så blir det än mer häftigare. Björken skiljer ut sig på ett sätt. Och de här gula löven blir som små godisprickar nästan mot den här disiga och grönblåa bakgrunden. Höja kontrasten med den här bilden. Lyfta de gula tonerna lite på löven. Så kommer det här bli en riktigt estetiskt bra bild. Det kan jag nästan vara säker på redan nu. Det är skönt. Då kom jag upp här ändå. Det vart ingen utsikt. Men lika väl så vart det en bra bild. Tänk på det om ni ska äta ute i naturen, att ha med er någonting som ni verkligen tycker är gott. Alltså unna er lite, speciellt om man ska på en liten kortare tur. Annars så blir det kanske torrmat och nudlar eller något liknande. Idag ska jag lyxa till det med lite ärtsoppa. Och det är inte helt fel. Försök också att använda så bra utrustning ni bara kan. Någonting som håller i längden. Och någonting som kanske inte är så tungt att bära med sig. Heller, det ska vara, som sagt, det ska vara enkelt att laga mat i naturen. Det här ser ju smarrigt ut. Det är lite speciellt nu också att vara här i Tived nationalpark, eftersom man vet att det finns ett vargrevir här. Vargrevir. Inte för att jag kommer träffa på någon varg, men det gör det ju det hela lite mer häftigare. Då tar vi och sätter eld på det här, får vi se. Viktigt också att ni har med er verktyg eller någonting som inte blir så lätt blött. Alltså det här är en stormtändare exempelvis, den här tål väta och sånt. Tändstickor går också bra, men då måste man ju lägga dem i någon bra väska eller någonting. Jag kör med en vattentät väska där bak som ni ser. Och har till kläder som inte får bli våta och annat. Det är inte direkt konstigt att man förr i tiden trodde på att näcken bodde här i och att det fanns tomtar och troll i skogarna och vättar och
en göl mitt insprängd här i urskogen. Näckrosblad, lite dimma. Det är helt lugnt över vattnet. Helt underbart. Regna lite mer nu. Ett sånt här väldigt lätt regn. Alltså inte det här ösnedregnet utan mer disregn. Vilket gör att landskapet får en väldigt lugn ton i sig. Som jag verkligen uppskattar. Precis här bakom mig tog jag precis den här bilden. Och ni kanske undrar varför blev det inte någon urskog när han är i Tivedens nationalpark. Det är ju nästan som man är lite skamsen för det. Men faktum är att det finns så mycket att fotografera här och jag kommer återkomma. Så idag så koncentrerar jag mig mest på gölarna. Vi fick lite andra utsikter också men gölarna var det som vi hade som mål. Men vi kommer komma tillbaka till skogen. Kanske det kunde vara intressant för er att se vad jag har med mig ut då. Här uppe i det övre fackret så har jag extra batterier och minneskort. Lite längre ner här så har vi en D810. D500 ligger faktiskt kvar i bilen. Vi har 135an, en 85 mm, lite filter. Det var allt jag tog med mig idag. Jag hade en ganska bra idé på vad jag skulle fotografera och då kan man packa. Lite lättare. 5 stycken tips, eller kalla det råd om ni vill, till dig som ska fotografera gölar eller småsjöar. Tips nummer 1, det är att fotografera i sånt här väder. Det blir mycket mer stämning i bilderna än att det skulle vara solljus. Dessutom så är det lätt också för att du kan fotografera egentligen dygnet runt. Så du har mer timmar på det. Och skapa något spännande. 2. Försök att växla mellan traditionellt vidvinkel och ett teleobjektiv när du fotograferar de här landskapen. Med vidvinkelobjektivet så blir det ofta mer dokumentärt kanske. Och med telet så kan du experimentera mer och skapa mer djup i bilden. Jobba med förgrunder och bakgrunder och liknande. Tips 3 är om du inte vill gå ut i så här väder. Det kan ju var så att du inte tycker att det är så roligt att springa runt i regnet och liknande. Då kan du satsa på varma och sköna dagar istället. Men tänk då på att det kan vara bra att be sig ut tidigt på morgonen eller sen kväll för att få ett ganska mjukt och bra ljus här nere i gölen. Håll koll på vinden. Om det blåser lite så skapas ofta sådana små vågor på vattenytan. Och då reflekteras ljuset i de vågorna. Så om det är mörkt runt omkring, exempelvis att konturen av träden något gör vattnet mörkare och det blåser mitt i det här, så kommer det att komma upp som små ljusa fläckar i gölen och det kan bli väldigt effektfullt på bild. Nummer 5, hasta långsamt. Ta tid på det, ställ upp stativet, jobba med de långa slutartiderna. Gå runt mycket och sök efter motiven och så, men när du väl hittar någonting som du tycker är bra, ta då din tid och verkligen komponera den rätt på stativet om du nu vill använda stativ. Men jag rekommenderar det. När man använder stativ så blir man ju också ganska mycket mer låst om man säger. Och det kan vara bra när man fotograferar landskap att man blir mer låst. Det tar helt enkelt längre tid och du får längre tid att tänka till om komposition och liknande.